skaldjursbotten! Gammal! Nu börjar ni snöka! Skagenrära! Gammal skagen! Gammal skagen snöp! I två veckor. Jag är klar! Nu har mössor! Blåa, gamla mössvar! Ond! Pilgrim! Pilgrims mössor också! Nej, men det är väl typ lite lussigt. Nej, men det är det. Vem har sagt så? Visade att den där pojken. Jag tycker om bilder. Ja, det var nog pojkar. Det tror vi. Filmer du eller? Ja. Filmer du?